Så där. Nu ska vi ta och kika på Arrayer. Arrayer är en lagringsbehållare som vi kan använda oss av i C-Sharp eller många andra program också för den delen. En array skapar vi genom att säga int, bred, int och hårda parenteser, ett namn. Och på det där sättet så kan vi då ta och skapa oss en array. En array kan vi till exempel genom att säga, vi kan skapa en array genom att till exempel säga int, hårda parenteser, kompisar. Och det jag har skapat mig då kan vi se, om vi tittar på det fysiskt, så kan vi se det som en, ni vet, en sån här hög byrå. Eftersom jag har skapat mig en int-byrå så kan jag då lagra heltal i den här byrån. Byrån har massa fack. Det facket som ligger längst upp eller längst ner, beroende på hur vi vill se det, heter fack nummer 0. Nästa fack heter fack nummer 1, fack nummer 2, fack nummer 3 och så vidare. En annan liknelse som gör arrayer och byråer bra är att både en array och en byrå har ett visst antal fack. Om jag har köpt mig en femfacksbyrå så kan jag omöjligen lägga saker i fack nummer 8 eftersom jag inte har något fack nummer 8. Så jag brukar likna en array vid en byrå och i den här byrån så kan jag då lägga in olika saker på olika platser i den här arrayen eller i den här byrån. Om jag har skapat mig en strängbyrå så kan jag således lägga in si och så många stycken strängar eller texter i min byrå. Jag kan inte lägga in något annat än just texter i min byrå eftersom byrån är av typen string. En väldigt vanlig grej, jag har själv aldrig gjort det naturligtvis, men en väldigt vanlig grej är att man stöter på det berömda plus minus ett problemet när vi har arrayer att leka med. Som jag sa här tidigare så heter den första platsen i arrayen nummer 0. Och plats nummer 1 heter alltså 1 och plats nummer 2 heter 2. Men om vi tittar på det och ska lagra någonting i plats nummer, dra till med 4 i den fjärde lådan, så är det alltså då i fack nummer, hör och häpna, 3 som vi stoppar in den. Första platsen heter nummer 0 och andra platsen heter nummer 1 och så vidare. Så plus minus problematiken är någonting som ni kommer troligen att stöta på. Jag kan faktiskt vara ärlig och erkänna att jag själv har stött på problematiken med plus minus 1 och arraylagring ett par gånger eller 1000. Jag har glömt vilket av det var. Något av det var i alla fall. Så tänk på det hela med plus minus 1 problematiken. Första prylen lägger vi på plats nummer 0 och fjärde grejen lägger vi på plats nummer 3. Nu börjar min röst dyka så jag tycker vi tar och dyker in i Arenas lådformade värld istället.